Resande med tåg till Ystad, ta plats. Dörrarna stängs.
stängs. Thank you.
Hej. En hel till Malmö. Vad sa du, hel? Ja, eller vuxen. Ja. Till Malmö? Ja. 82 kronor. Tack. Varsågod. Tack så mycket. Hej. Hej. Ja. 17 kronor. Alltså du har kort, ja. Då kan du stoppa i. Så ja. Dörrarna stängs.
Hej. Halv till Ystad. Ja. Nej, nu ska jag säga, det var kort. 14 kronor. Tack. Varsågod. Ystad. Ja. 14 kronor. Ja. Nej, nu fick jag ut två stycken. Varsågod. Hej. Hej, jag ska till Malmö. Du ska till Malmö, jag ska bara annullera en biljett här. Jag tryckte ut en för mycket. Ja. Råkar komma två stycken. Ja, du ska till Malmö, ja. Va? Då ska vi se. 82 kronor. Så. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej, samma här. Malmö. Malmö, också kontant. Ja. 82. Tack. Du har inte två... Jo, det hade du. Vad bra. Då får du 20 av mig. Varsågod. Tack. Då har det stängts.
Okej. Okay. Ja. 16 kronor. Tack. Jag har inte 6 kronor. Ska vi se. 6 kronor? Ja. Från 10 jag har med. Så. Tack. Där var det. Varsågod. Nej. Där. Där. Hej. Tumme lilla. 10 kronor. Tack.
Hej. Simonsson. Ett ögonblick. Simrishamn. Mm. 34. Tack, du har inte 4 kronor. Gärsnös. Gärsnös, ja. Tackar. 34, ja. Perfekt. Varsågod. Tack ska resande med tåg till Simrishamn, ta plats. Hej. Hallå. Jag vill till Ystad. Ystad. Kort. Ja. Tack. Dörren stängs.
nästa Köpingebro. Thanks.